Då trycker jag igång. Ja. Jag är med. Vänster 3, 100. Vänster 4 där nere. Höger 5, nypen minus. Krön ner. Höger 5, 150. Vänster 4 minus, 300. Där borta har du. Pass upp, krön ner till höger 3. Pass upp, krön ner till höger 3. 80. Pass upp, krön till höger 1 i vägskäl. 80. Mycket bättre. Vänster 5 över krön 100. Höger 4 öppnar den nypen 3. Öppnar den nypen 3 här. Vänster 3 öppnar 120. Där uppe har du vänster 3 minus som nyper till höger 2 lång. Snyggt, Kribbe. Höger 2 lång här. Till vänster 3 nyper. Till höger 3. Till vänster 3 nyper något. Till höger 3 lång. Som nyper. Kom igen, Matt. 150. Krön 40, sen vänster 3. Till höger 3. Vänster 5, 80. Vänster 3 plus. 60 över krön. Höger 3 till vänster 5, 200. Snyggt. Pass upp, krön omgående vänster 3 där borta sen. Pass upp, krön omgående vänster 3. Plus 60. Sen är det krön omgående vänster 3 till hon högre vägskäl. Omgående vänster 3 till hon högre vägskäl 200. Kom igen. Höger 6, 200. Vänster 3 plus, öppnar över krön till vänster 5. Krön 60. Vänster 3 över krön till höger 3. Vänster 3 här. Till höger 3. 40. Höger 3 till höger 2. Höger 3 till höger 2. 60. Krön sen. Vänster 3 öppnar. Här har vi den. Till höger 5 över sprätt. 60. Krön till vänster 3. Ner, vänster 3. Pass upp, vänster 4 över krön. Vänster 2 sen, till höger 2. Vänster 2 till höger 2. 60. Stannar du på rakan? Nu. Snyggt. Förbättra med 6 sekunder mot förra gången.